Det blev en dag med båten och vädret höll sig bra. Vi är borta för Andrakt, en liten vik. Så jäkla turkost och fint vatten här, så härligt att bada det här. Behövs väl gasa, det är varmt. En av dagarna när jag cyklade fram till ett staket vid en fyr. Det är ju borta vid Andrakt, upp på den där toppen. Så det är kul man kommer hit och är från vattnet istället. Härlig dag alltså, men också man blir jäkligt stekt och alltid lite trött ut på sjön när man gassar i solen hela och även lite vind och guppande, så klassiskt. Så nu ska vi hemåt, men vi ska ut med båt mer imorgon också, så det ska framåt. Då ska vi ut med en annan, en av de större. Den får ni se imorgon, men nu måste jag hem, svalka med en dusch. Fin morgon över hamnen. Jag är på väg ner, ska möta upp Stefan som ska ta oss ut på en av Agapes större båtar här nere. Det är Antonio, jag tror det är en 42, så det ska bli jäkligt kul att se. Nu ska vi bara ta en snabb kaffe och frulla här borta, så ska vi hoppa ut sen. Vi ska med en wakebräda, men jag ser att det blåser mer än vad det, vi hade hoppats, så det är kanske svårt att köra med den där ute. Men på båten och visa den, så det blir härlig, härlig morgontur. Så det är den här vi ska ut med, så det är Antonio 42, alltså riktigt härlig båt, så Stefan hämtar Awaken och ska vi rulla ut här, men kolla på den alltså, jag ska visa mer, eller Stefan får berätta mer, men vilka jävla ytor, bara solbädden, jag ska ta bort cockpit här.
är helt, helt magiskt. Så det blir kul. Jag älskar att slippa ratta själv här. Jag har ett proffs med som bara styr ut den här hur lätt som helst. Slipper man vara nervös. Vi har lagt till här utanför Palma. Nej, vi lagt till utanför Palma. Ja, Palma i Kalanova. Precis utanför Kalanova. Så Stefan, vad är det här? Ja, det är en D'Antonio 42. Exakt. Vad kan man säga om båten? Det här är en vackert väderbåt. En spansk båt med hidden outboarder. Så vi har tre utombordare här under. Vi har fantastiskt mycket yta. Den är ganska minimalistisk. Och enorma ytor, så det är en väldigt social båt som uppskattas av våra medlemmar. Ja. Är det spansk eller italiensk? Nej, killarna har sitt kontor i Spanien, i Barcelona. Ja. Varvet ligger i Polen och i Portugal. Ah, okay. Men det är en spansk båt. Ja, men den är superhäftig. Alltså, vilka ytor. Ja, den är fantastisk. Vad är det för motorer? Sitter det... Vi har tre stycken utombordare, Mercury V8, så det är 300 hästar var. Så att här har vi 900 hästkrafter. Planar väldigt lätt, väldigt bränsleeffektiv också, vilket känns härligt. Ja. Så ska vi dra i Awake-brädan och testa köra lite? Du känns ju som du är bättre på det här, så vi kanske får visa vägen. Absolut inte, men vi kommer ha kul. Det är roligt att testa den här svenska Awake-brädan Rävik med elektrisk. Ja. Så det... Superkul, det gör vi. Farligt att åka ut på en sån här båt, för det här kan inte jag plocka ut i mitt medlemskap, så man blir direkt sugen på att uppgradera, för det här är det är ett seg upp, väldigt härlig, så ja, i framtiden. Kan visa lite hur det ser ut invändigt, så du har ju toaletten där, förpik. Och här bak ser vi ju, ja men ganska stor, det här måste du fälla ner så det blir stor säng ju. Men ja, som sagt det är en 42 så det är inte konstigt att det är mycket utrymme på, men väldigt fin. Den här hamnen är ändå snäppet bättre än Biskopsudden. Lugn och fin. Ja, nu kör vi om. Ja, men Stefan, stort tack. Så jäkla kul att vara ute. Så tack för turen. Det här måste vi göra om. Absolut, det var superkul. Tack så mycket. Tack, hej då. Hej.